all lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare, han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda person som vilseledde från den är den person som är vilseledd. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Därför ber vi Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss i det rätta, hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Vi bör frukta Allah subhanahu wa ta'ala och komma ihåg den dagen vi kommer möta honom. Vi kommer ställas till svars inför Allah subhanahu wa ta'ala. Där måste vi besvara varenda handling som vi har gjort. Är det goda handlingar så kommer vi med Allah subhanahu wa ta'alas vilja att belönas för dem. Och inshallah kan det resultera att man tillträder paradiset. Är det dåliga handlingar så kommer man utan tveka att få sitt straff om inte Allah subhanahu wa ta'ala ger en förlåtelse. Livet består av frestelse. Det är det hela livet bygger på. Allah subhanahu wa ta'ala har skapat oss för att testa oss. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم välsignad vara den, alltså Allah subhanahu wa ta'ala som äger allting, الذي بيده الملك, alltså i sin hand har han styret och egendom. Och det är han som kan göra allting. Det är han som har skapat liv och död för att sätta er i prövningar. Vem är det som kommer att utföra bättre handlingar? Så vad är meningen med livet? Att kunna prövas. Det här är ett provtid så att säga. Precis som vilken anställd som helst får provtid på 6 månader. Så kan det här företaget anställa en. Eller säga att tyvärr har vi inte möjlighet att anställa dig. Så tar de in en annan på provtid. Allah subhanahu wa ta'ala, han är allvetande. Allah subhanahu wa ta'ala är allvetande. Han vet redan i förväg vem är det man kommer hamna i paradiset. Och vem är det som kommer hamna i helvetet. Men om han skulle bara på automatiken säga okej, den här gruppen människor, ni kommer inte i paradiset. Resten är inte i helvetet. Kan folk klaga? Säga, vad vet du? Så Allah subhanahu wa ta'ala säger, jag är allvetande. Ja, men jag kunde ha gjort på ett annat sätt. Så är det. Om vi utgår från ett exempel innan vi går vidare. En lärare som har elever. Och han vet redan efter 3 månader, 4 månader. Att den här killen och den här killen och den här killen. Och den här tjejen, den tjejen och den tjejen och den tjejen. De kommer klara sig. De kommer fixa bra poäng. De kommer att ha en framgång i klassen. I ämnet som de läser. Medan resten kommer bli underkända och inte kommer att lyckas. Men om han skulle säga till dem, okej, ni kan gå vidare, resten var hemma er, kommer allihopa bli arga. Vad kommer de säga? Sätt er på prov. Så provet är beviset, vad är det man förtjänar. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala har skapat oss och lät oss vara i detta korta livet, det tillfälliga livet. Och det är inte det som är det sanna livet. Det sanna livet är det som vi kommer att leva efteråt. Där finns ett paradis, där finns ett helvete. Paradiset för de som fruktar Allah, helvetet för de som inte hade lytt och lyssnat på Allah subhanahu wa ta'ala, följt sändebuden, utfört sina plikter i enighet med vad Allah subhanahu wa ta'ala vill och vad profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam vill. Frestelsen eller prövningar eller fitna som man kallar den på arabiska. Någonting som är väldigt brett. Då Allah subhanahu wa ta'ala skapade paradiset så skickade han Jibril alayhi salam och bad Jibril ta en titt över paradiset. Han tittade på det, hur pass fint det är, hur pass bra det är, hur kan man njuta där inne. Så kom Jibril tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala och sa till Allah subhanahu wa ta'ala, jag tror inte någon kommer att höra talas om den utan att tillträda den. När han har sett paradiset. Precis som man nu tar ett exempel. Vilket bra ställe som helst.
Låt oss säga att vi snackar om vi säger Kanarieöarna. Var och en av oss vill gärna komma till Kanarieöarna. Man kan till och med kämpa under lång tid av sitt liv för att spara pengar för att hamna där. Så var det, och till Allah subhanahu wa ta'ala tillhör det bästa exemplet. Jibril sa, jag tror inte någon kommer att höra talas om den och inte tillträda den. Sen skapade Allah subhanahu wa ta'ala helvetet och bad Jibril ta en titt över den. Så sa Jibril när han kom tillbaka, jag tror inte någon kommer att höra talas om den och tillträda den. Vad gjorde Allah subhanahu wa ta'ala efteråt? Han dekorerade paradiset, alltså omringade paradiset, med prövningar, med fitan, plural till fitna, med prövningar, frestelser och frestelser till helvetet. Och frestelser till helvetet. Så paradiset omringades med prövningar, svåra tider. Säg om man kan stå ut med att vakna klockan 4 på morgonen och be fajr. Om man kan lyssna på sina föräldrar, om man kan ju göra sina plikter i god tid, betala allmosan om man har pengar. Var snäll mot medmänniskorna, inte fördärva miljön och så vidare. Det är alla saker som man bör göra. Och helvetet dekorerades med frestelser. Och när Jibril tittade på bägge två så svarade han tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala om paradiset, så sa han, jag är rädd att ingen kommer att kunna tillträda den, paradiset. Och så sa han om helvetet, jag har rädsla om att alla kommer hamna i helvetet. Varför? Människan är precis som en metallbit, dragen av en magnetkraft. Metallbiten kan dra sig till magneten. Oavsett vad man gör, ju starkare magneten är, så kan hämta metallbiten från längre avstånd. Subhanallah, det är de prövningar som vi lever i idag som är väldigt hårda. Prövningar eller frestelse, vad finns det för prövningar? Subhanallah, frestelse nu för tiden eller prövningar finns i religionen vad gäller religiösa aspekter. Genom att ha olika förståelse av religionen. Medan man måste följa Allah subhanahu wa ta'ala och profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam och ingen annan. Jag ska inte följa Sheikh Fulan eller Sheikh Alan eller Sheikh imamen Kazafon som har kommit från det här landet och hans pappa hade varit lärd och farfar. Han kunde trolla utan till och han kunde göra någonting. Och han är wali. Han behövde inte göra bön och han kunde gå på vatten och han kunde flyga. Allt detta är påhittade dumheter som ingen annan ska följa än det som Allah subhanahu wa ta'ala hade skickat profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam med. Vilket är som att rätta mänskligheterna i enighet med vad de andra religionerna hade kommit. Prövningar kan vara i olika luster som man kan få i det här livet. Prövningar kan vara pengar som man kan få, det är också en prövning. Att man är utan pengar, det är också en prövning. Att man får sina barn, några barn, det är också en prövning. Att man gifter sig med en kvinna, det är också en stor prövning. Att en kvinna gifter sig med en man, det är en ännu större prövning. Allt detta som vi lever i är prövningar egentligen. Men vi förstår inte den här typen av prövningar. Allah subhanahu wa ta'ala ville testa oss, som jag sa innan, för att se vem är det som kan utföra en bättre handling. Och som en poet sa en gång i tiden, la tas'al amman halaka kayfa halak, walakin is'al an najin kayfa naja. Fråga inte om den som har gått under, på vilket sätt gick han eller hon under. Så är det någon som har gått under och förlorat, så att säga, varit en loser som man säger på engelska, bry dig inte om fråga hur, för att metoderna är väldigt lätta i den här världen vi lever i. Men fråga om den som hade klarat sig. Hur klarar den här personen sig? Och det är, subhanallah, den har väldigt stor betydelse. La tas'al amman halaka kayfa halak, walakin is'al amman naja kayfa naja. Fråga inte om den personen som har gått under hur, men fråga om hur den som har klarat sig, på vilket sätt han eller hon klarade sig. Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel Al-Ankabut, spindlet, kapitel av spindlet, 1-3 versen, säger Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fadanna alladhina min qablihim, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Här har vi en annan anledning. Det första sa jag, för att sätta oss på prov, vem är det som gör bättre handlingar. Nu har vi en annan förklaring eller definition varför prövningar.
Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitlet av spindlet 1-3, alif lam mim, tror människan att de skulle bli lämnade åt sig själva, att de skulle säga att vi är troende utan att sättas i prövningar? Sannoliken hade vi satt i prövningar folk före dem. Varför? Om man nu ställer sig en fråga, varför? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, för att Allah ska se vem är det som talar sanning. Vem är det som verkligen säger jag är troende och menar detta? Det är lätt att säga jag är troende. Det är lätt att säga jag är troende. Men sen när man kommer ut i gatan bevisas något helt annat. Jag kan säga att jag är troende, gå ut på gatan och titta på brudar. Jag kan säga att jag är troende och gå in till skolan och krama tjejer som en kille. Jag kan säga att jag är troende, gå hem och lyssna på musik. Men vad är det för tro vi snackar om? Det är bara någonting som man påstår sig ha inom sig, att jag är troende. Khalas. Medan salaf, det är den generationen som har kommit efter sahaba. De säger och definierar tron. Det är det som finns i hjärtat. Uttalas med tungan och praktiseras med lemmarna. Det är inte bara att säga jag är troende, khalas, jag är troende. Då kan min 5-åriga son nu säga jag är troende och han ber en rakat om dagen och sen så bryr han sig inte om något annat i livet. Då kan man jämföras med honom. Eller det kan vem som helst säga jag är troende, då ska jag gå ut med och ha en cigg i handen när jag är på gatan. Eller, och det är också prövning också, cigarett. Allting som finns i här livet är prövningar. Så det är inte frågan om att säga jag är troende. Allah vill se vem är det som talar sanning? فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا. Allah vill veta, vill se vem är det som talar sanning? Och vem är det som ljuger? وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. الْكَاذِبِينَ, det är de som är lögnaktiga. Så det här är en varning. När man läser eller hör den här koranversen så bör en lampa tändas framför en hela tiden. Okej, jag är troende. Hur ska jag bevisa det? Hur ska jag bevisa det? Om vi stannar här och går tillbaka till den anställde som har blivit anställd på prov i 6 månader. Nu är du anställd på prov. Vad ska du göra när du är anställd där som på prov? Du ska visa att du verkligen kan det jobbet. Det är för det första. För det andra så kanske du är med utländsk bakgrund. Vad ska du också göra? Då ska du lägga i en extra börda för att visa att du är även bättre än den personen som är kanske helt svensk som jobbar där. Han har redan fått 25% på köpet. Han är redan 25% acceptabel. Medan du ska visa att du är 30% eller 25% eller 50% bättre för att kunna bli emottagen. Det kanske folk som kommer att lyssna på detta via nätet säger detta är lögn, men det är faktum. Det är faktum. Det är ett faktum. Speciellt om det är en syster som har slöja. Så där har vi redan 50% avslag bara för att hon inte beter sig på samma sätt som alla andra. Så att, och vad gör man? Man måste bevisa att jag kan verkligen det här jobbet. Och här har vi frågan om liv och död. Frågan om ett paradis och ett helvete. Frågan om att det är ett kort liv som vi lever. Kommer vi verkligen att klara det på rätt sätt? Eller kommer vi att bli underkända? Om vi blir underkända, vad händer med oss? Kan vi få barmhärtighet från Allah subhanahu wa ta'ala? Akhi, ta det lugnt. Allah subhanahu wa ta'ala är ghafur rahim. Visst, Allah subhanahu wa ta'ala är den nåderike, den barmhärtige. Vi kan många säga, akhi, ta det lugnt. Allah är ghafur rahim. Han är barmhärtig, nåderike. Men de här bröderna och systrarna som säger detta, de har glömt att andra namn av Allah subhanahu wa ta'ala är shadidul iqab. Han straffar hårt när han straffar. Allah subhanahu wa ta'ala, han är blyg. Allah subhanahu wa ta'ala, han är blyg. Och han skäms att hans regler inte skulle följas. Därför när han straffar, så straffar han hårt. Inna Allah hayy. Och det är det som är blyg. Allah subhanahu wa ta'ala tycker inte om att låta sin tjänare straffas. Allah subhanahu wa ta'ala tycker inte om, alltså han fylls i blygsamhet, att sin tjänare inte får som de vill. Men det är inte frågan om att han ska bara tycka synd om oss. Det är frågan om att vi ska göra så som vi vill. De här små prövningarna som vi har vad gäller ens man med sina barn, en man med sin fru, en man med sina grannar. Det är de här mindre prövningar som Huzaifa sa till Umar ibn al-Khattab. Huzaifa sa till Umar ibn al-Khattab när han frågade om prövningar, al-fitan. Så sa Huzaifa, är det de här små prövningar som... Så nämnde han mannen med sina barn,
mannen med sin fru, fru med sina barn och män och grannar och så vidare. Så sa Umar ibn al-Khattab, sådana prövningar kan man bli av med genom allmosa och sadaqa och bönen. Så genom att man ber sina böner, genom att man betalar allmosan, vad gör den? Den kan gottgöra de här små prövningarna. Vad är det som händer? Så sa han, men vilka typ av prövningar? Ja, Amir al-Mu'minin, åh du troendes emir. Vilka typ av prövningar frågar du? Så sa han det som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sa. Så sa profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam att det kommer att vara hårda prövningar. Så som havets vatten när den är i full rörelse. Så det kommer vara från vartenda ställe. Vartenda ställe. Och det är också prövningar. Vad bör man göra då? Skydda sin religion, skydda sin heder, skydda sin familj, skydda sina medmänniskor, troende, försöka vara till det bästa. För att inte hamna i den allra största fitna. Och vad är det? Kufr. Att hamna i otro, att förneka Allah subhanahu wa ta'ala. Det är absolut det allra största. I kapitlet av Anfal, krigsbitet, säger Allah subhanahu wa ta'ala, وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونُ الدِّينُ لِلَّهِ وَيَكُونُ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ. Och kriga emot dem. Under kriget när profeten Muhammad s.a.w. var med, vad är det de ville utföra egentligen? Det är att kämpa för att förmedla religionen. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Och kriga mot dem så att inte det skulle vara prövningar och religionen ska enbart vara för Allah subhanahu wa ta'ala. Med andra ord, det är otro, förnekelse av Allah subhanahu wa ta'ala är det allra största fitna som man kan hamna i. På grund av vad? På grund av några dagar i det här livet. På grund av lite luster som man kan ha. På grund av lite pengar som man vill tjäna ihop. På grund av sina barn kanske som inte lyder Allah subhanahu wa ta'ala, lyder föräldrarna. I sin tur lyder de inte Allah subhanahu wa ta'ala. Så hamnar föräldrarna också i felaktighet. Så hamnar föräldrarna i felaktighet. Vilket kan resultera att man lämnar religionen. I form av olika frestelser. Parabolmottagningen som var en av oss kanske har hemma. Det är också prövningar. Det är en stor prövning. Den gången mina barn, den gången min fru, den gången min mamma, den gången mina syskon sitter och tittar på felaktiga saker. Sitter och lyssnar på musik som inte är tillåtet. Det är också prövningar. Men människan subhanallah, på grund av mängden olika prövningar så har man slutat att förstå vad är prövningar. Nu när man säger prövningar och frestelser, då reflekterar man direkt om det är en kille. På automatiken, okej, okay, han talar om tjejer. Det är inte bara det. Allting som omringar oss, som får oss att backa från religionen och inte följa religionen så som Allah subhanahu wa ta'ala vill, är prövningar. Och blir de för många så kommer det drabba oss allihopa. Och ni känner till folkgruppet av Salih bland annat. Profeten Salih och profeten, de olika profeterna. När Allah subhanahu wa ta'ala skulle straffa dem så straffade han hela byn. Även de som följde och lydde Allah subhanahu wa ta'ala, vilka var få. Varför? För att de var inte en anledning till att påverka och ändra samhället. Så här har vi också en ny prövning. Även om jag är troende, praktiserande, följer islam till 100%. Till 100% följer jag islam tillsammans med mina barn, tillsammans med min fru. Så är det inte slut där. Vad är min skyldighet för att inte hamna i prövningar? Det är också prövningar när jag ser mina bröder inte följer islam. Vad är min skyldighet? وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Låt en grupp av er, en samling människor av er, tillkalla till det goda. Tillkalla till det goda. Det är också prövningar. Så att prövningar i detta är väldigt många. Och en stor prövning som man kan också ha. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? إِنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ fitna. Sannoliken så är era barn och era pengar en prövning för er. Hur kan mitt barn vara en prövning för mig? Som jag sa för en stund sedan. Att mitt barn kan få mig att backa från religionen. Mitt barn kan få mig till att glömma religionen. Mitt barn kan få mig, och det är likadant med pengarna. Så det gäller pengar och barn.
Mina pengar, mina barn kan få mig glömma religionen, lämna religionen, inte bry mig om religionen. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala i en annan koranvers? Ya ayyuha alladhina amanu la tulhikum amwalakum wa awladakum an zikrillah. O troende, och här är kallelse till dem som är troende. Låt inte era pengar och era barn låta er hamna i glömskan, eller låt er glömma religionen, Allah subhanahu wa ta'ala, och åminnelsen av Allah subhanahu wa ta'ala. Gör vi detta så har vi verkligen förlorat. Och när vi väl prövningar kommer, som jag sa för en stund sedan, så är det inte bara mig själv. Det är inte bara jag och mina barn. Det är nationen allmänt. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Och frukta den prövning som inte bara anträffar eller påträffar enbart en grupp av er, men den inträffar eller påträffar alla människor. Subhanallah. Vi ser vad som händer i våra länder. Om vi nu ska nu tänka lite, jag ska inte gå in i politiken. Vad är det som har hänt? Muslimerna allmänt, alla muslimer i hela världen har glömt bort Palestina. Och Irak har försvunnit. Och Kurdistan har försvunnit. Och Pakistan har försvunnit. Och Afghanistan håller på att försvinna. Och Yemen och andra många länder håller på att försvinna. Det behöver inte vara så som innan, att våra fiender ska komma med sina soldater och kriga mot. De kan, subhanallah, komma in och bestämma på olika sätt och metoder. När hände detta? När människorna glömde sin religion. När människorna har lämnat och försummat religionen helt och hållet, så hamnar folk i det som vi hamnar. Vad är det som har fått oss att hamna i Sverige idag? Vi befinner oss i Sverige. Jag och liksom ni har emigrerat och flytt från våra länder. På grund av vad? På grund av prövningar. På grund av mindre religion. På grund av krig. På grund av inga pengar. Då hamnar vi i Sverige. Tänk om vi hade levt så som islam vill. Så som profeten Muhammad s.a.w. lämnade följeslagarna. Så som det var under olika sahaba. Så som det var under Umar ibn Abdul Aziz. Den femte khalifa som han kallas för. Där människorna gick runt med sadaqa. Sadaqa, pengar. Och gick runt med den. Är det någon som är behov av sadaqa? Alla människor säger, vi har tillräckligt. Vi har tillräckligt. När människorna följde islam och följde budskapet och följde monoteism och följde tawhid, så som Allah subhanahu wa ta'ala vill, vad hände? Godheten omringade människorna. Så att Umar ibn Abdul Aziz, vad säger han? Han säger till sina soldater, och det är, subhanallah, det är när folk inte har följt prövningar, följt religionen. Umar ibn Abdul Aziz säger till sina soldater, ta hur mycket frö som helst och sprid det på berget. Sprid det på bergen. Varför? För att inte någon fågel skulle vara hungrig på muslimernas ställe. Subhanallah. Så att inte någon fågel skulle vara hungrig på muslimernas ställe. Umar ibn al-Khattab, vad säger han? Om ett djur skulle snubbla i Irak, så kommer jag, alltså som khalifa, vara ansvarig framför Allah subhanahu wa ta'ala. När vi hade de här tankarna, då kunde vi leva enligt islam. Men när vi har glömt de här tankarna och följt livet och följt det som vi vill och våra luster och våra saker och ting som vi bara ute efter, det resulterar till slut att vi hamnar i felaktighet efter felaktighet efter felaktighet. Så att om du snackar med våra bröder nu för tiden, säger, achi, musik är haram. Achi, vad är det med dig? Det finns ingen vers i Koranen som säger att det är haram. Han har kommit till det nivån att nej, musik är inte längre haram. Achi, det står tydligt och klart i Koranen att det är haram. Visa mig. Lyd Allah och lyd sändebudet. Kapitel 3, vers 31. Och troende, lyd Allah och lyd sändebudet. Okej? Okay? Men vad säger sändebudet? Abu Khari säger, det kommer komma en tid som min nation kommer att anta musiken som halal. Vad betyder detta egentligen? Det betyder att musik är redan haram. Men folk antar det som halal. Varför? För att de vill bara följa sina luster och njuta och hoppa av sig precis som apor. Så att prövningar, mina syskon, är väldigt många. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger, ser ni det jag ser? Hal tarawna ma ara? Så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni la ara mawaqi'il fitan khilal buyutikum kama waqi'il qatr. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger till sina följeslagare, ser ni det jag ser?
så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam efteråt: jag ser vad prövningar kommer att hamna bland era hem, så som vattnet droppar mellan era hem. Så prövningar kommer att vara mer och mer och mer och mer. Men subhanallah, som jag sa, vi tar inte det så som vi bör ta det. En annan hadith som är från Muslim och från Imam Ahmed, och även en del av den finns hos Al-Bukhari, säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, och det är en underbar hadith som jag verkligen älskar från hela mitt hjärta: ta'radul fitanu ala al-qulubi ka'ardil hasiri udan udan. Jag vet inte om det är många som kan arabiska. Jag älskar att säga hadiserna på arabiska. Är det okej? Okej. Ta'radul fitanu ala al-qulubi ka'ardil hasiri udan udan. Och i riwayatan udan udan. فأيما قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء وأيما قلب أعرض عنها نكتت فيه نكتة بيضاء. Profeten صلى الله عليه وسلم säger: prövningar visar sig över hjärta så som kaard al-hasir. Alltså hasir, det är rismatta. Och ni vet om hur en rismatta, man lägger en pinne efter en annan pinne efter en tredje, så syr man ihop dem. Är det inte så? Så gör man med en sån vanlig rismatta. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: prövningar visar sig över hjärtat så som man bygger ihop en matta eller en tygmatta, en sån här trasmatta. Har ni sett det? En olika linjer, olika färger. Har ni sett det? Okay. Prövningar visar sig över hjärtat så som en sån matta, en linje efter en annan linje. Så prövning efter prövning efter prövning efter prövning. Vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? För ayyuma qalbin ushribaha. Så var det hjärta som suger in det, kommer det att etsas en svart punkt på hjärtat. Så tänk och föreställ dig, på väg till skolan på morgonen, säger en brud, jag stirrar på henne väldigt länge. Okej, vad händer? En svart punkt på hjärtat. Och in i skolan, kommer man in i klassrummet, mashallah, jag heter Mohammed. Alla känner till att jag heter Mohammed, men jag går in i klassrummet, kramar den ena pojken och så kramar två olika tjejer. God morgon Petra, god morgon Sandra och hit och dit. Och så kramar man tjejerna: achi, det är haram. Achi, men du vet, jag menar ingenting. Hjärtat menar absolut ingenting. Det är haram ändå. Achi, jag är inte gift med henne. Ja, men det är haram. Så vill de inte lyssna. Så vad är det som händer? Prövning efter prövning etsas på hjärtat, och till slut så blir hela hjärtat svart. Resten av hadisen säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: hatta tasirul qulubu sauda kalkuz sauda. Till slut så blir hjärtat precis som en behållare, en svart behållare. Behöver inte se det fysiskt som en svart behållare, men prövningar visas en efter en annan. Till slut så kommer inte det här hjärtat att urskilja sig, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det som är rätt från det som är fel. Khalas, man har hamnat i felaktighet. Man är så djupt inne i felaktigheterna som man inte kan ta sig ur. Och så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: och var det hjärta som förnekar den här frestelsen, som förnekar den här frestelsen, kommer det att etsas en svart punkt på hjärtat. Och var och en av oss har säkert hört talas om koranversen. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Bal rana ala qulubihim ma kanu yasna'un. Bal rana. Ran, det är koppar. Ran, det är koppar. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Nej, men hjärtat har blivit omringad av koppar. Och varför säger Allah subhanahu wa ta'ala koppar och ingen annan metall? Det är väldigt svårt, om man nu tänker fysikteknik, det är väldigt svårt att kunna gå igenom koppar. Till och med olika strålningar går inte genom koppar. Genom metall går de, men genom koppar, det är det svåraste. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Balrana ala qulubihim ma kanu yasna'un. Eller yaf'alun. Yasna'un. Allah subhanahu wa ta'ala säger: nej, det har blivit, hjärtat har blivit omringat av koppar. Och var kommer det här ifrån? Det är från de här olika punkterna som etsas en efter en annan. En efter en annan. Man kan säga: achi, vadå, jag har kramat en tjej en gång, det är färdigt. Det är inte alls färdigt. En punkt efter en annan punkt, det blir till slut att hjärtat blir helt och hållet svart. Så att mina bröder, vi bör tänka väldigt noga och förstå vad är det vi ger oss på. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: "Badiru bil a'mali fitanan ka qita' al-layl al-muzlim, yusbihu ar-rajulu minkum fi yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'arad min ad-dunya." Så akta er, eller skydda er
ifrån handlingarna av prövningar som är så som nattets mörkret. Den tiden kommer en person att vakna på morgonen som en troende, men på kvällen är han förnekare av Allah subhanahu wa ta'ala. Tänk, på morgonen så jag la ilaha illallah. På kvällen förnekar jag Allah subhanahu wa ta'ala helt och hållet. Vad är det du säger, Bilal? Är det så? Wallahi, det kommer komma en tid. Det kommer komma en sån tid. På grund av för många prövningar. Så på morgonen när man vaknar, man har sovit, alhamdulillah, jag vaknar, jag är muslim, jag är troende, jag säger la ilaha illallah, jag ger mig ut och jobbar och tänker och glömmer hela livet och glömmer hela religionen och glömmer Allah subhanahu wa ta'ala, glömmer profeten och inte gör så som jag bör göra. Så när jag kom hem har jag glömt hela religionen. Vad händer mot slutet, subhanallah? Jag förnekar Allah subhanahu wa ta'ala helt och hållet. Och vad händer då? Då säljer jag min religion som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han säger yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Man säljer sin religion för några få pengar som inte har något värde. Man kan sälja sin bror, subhanallah. Och om vi går tillbaka till Palestina. Det har hänt, subhanallah, vad gäller stora saker. Vi känner säkert till, och även om jag ska inte gå in i politiken igen. Vad gjorde de olika ledarna 1946 och 45? De sålde Palestina på klar, enkel, ren svenska. De sålde Palestina. Och de som inte ville göra det. Den saudiarabiska kungen som blev mördad och den turkiska som satte sig emot, de blev mördade. Resterande sålde Palestina till 100%. Här har vi bevis på hadisen. Men detta har hänt under stora, alltså makthavarna, om man ska nu snacka makthavaren utan att jag ska bli anklagad för att jag är anti-makthavare. Så att det har hänt. De har sålt Palestina. Vi ser vad som händer i Palestina idag. Och vad är Irak idag? Och vem är det som bestämmer i Irak idag? Och alla de här länderna. Så att detta har hänt. Och det kommer att hända i individnivå också. Man säljer sin religion. När Allah subhanahu wa ta'ala säger genom profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam att kullul mu'mini alal mu'mini haram. Hela muslimen, hela den troende över den annan troende är haram. Det är haram för mig att ta hans ägodelar. Det är haram för mig att slå på honom. Det är haram för mig att döda honom. Det är haram för mig att titta på hans fru eller hans syster. Men när man hamnar i sådana prövningar, man säljer sin religion, säger vadå haram? Han följer en annan sheikh och det är inte samma sheikh som vi följer. Och det är inte samma mulla som vi följer. Okej, han blir halal, jag kan ta hans ägodelar, hans pengar är halal och så vidare. Eller som våra ungdomar, en del av våra ungdomar säger, vi söker skydd hos Allah subhanahu wa ta'ala. Vad säger de? Akhi, de här svenskarna, de är kuffar. Vadå kuffar? Att vi kan ta bara snu deras ägodelar. Det är ingenting om vi snattar lite på Lidl. Det har ungdomarna sagt till mig. Wallahi, det är haram. Allting är haram. Och det är också prövningar. Det är också prövningar. Så prövningar, mina syskon. Det är inte det lättaste. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, han brukar alltid söka skydd hos Allah subhanahu wa ta'ala. Ifrån, inte bara prövningar, från allting. En dua som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den finns hos At-Tirmidhi, Imam Ahmed, och är autentisk enligt Sheikh Albani med nummer 4801. Säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, och jag är nästan 100% säker att de flesta av er kan den. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinak. O Allah, du som stabiliserar och ändrar tillståndet av hjärtat, se till att stabilisera mitt hjärta över din tro. En hadis som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kommer ni säga, Bilal, är du trött? Har du inte käkat frukost? Jag är inte trött, jag har inte käkat frukost. Varför säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam detta? Och ordet fitna är inte inblandat. Om mitt hjärta är stabiliserat i enighet med islam och religionen, ala dinak, alltså profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam stabiliserar mitt hjärta i enighet med din tro. Med din tro. Om Allah subhanahu wa ta'ala låter mitt hjärta följa Allahs tro, det betyder att jag inte kommer att acceptera prövningar. Prövningar kommer inte att följa. Är det så att jag går på gatan och en halvnaken brud, jag säger hela tiden brudar för att det är största prövningar för killar är brudar. Det är det. Och det största prövningar för tjejerna, det är smink och att ha lite fina kläder och korta kläder och parfymer och fester. Det är så. Ni får säga vad ni vill. Jag vet precis vad jag snackar om. Så det är de problemen. Musik och tjejer för killar. Och musik och lite leva livet gott för tjejer.
Det är det som är problemet för våra ungdomar om vi ska gå nu i ungdomsnivå. Så att profeten Muhammad s.a.w. brukar alltid säga den här hadisen. Ofta, Allahumma ya muqallib al-qulub. O Allah, du som stabiliserar och ändrar på hjärtats tillstånd, se till att stabilisera mitt hjärta över din tro. Över din tro. När jag väl har sagt detta som en inledning, nu går vi in. Hur kan jag göra för att skydda mig från prövningar? Jag tror att ni har redan fått svar indirekt. Men för att kunna räddas från prövningar så säger det sig själv, vad är det jag behöver? Jag behöver lära mig, för det första, vad är prövningar? Och hur kan jag skydda mig från prövningar? Och det är inte så att jag kan gå till akutmottagningen här i Malmö och säga, okej, jag är dålig, vad är det med dig? Jag har fått uppleva prövningar nu 5 gånger denna veckan, så jag måste ha botemedel. Okej, men inshallah, ingen fara, du kan få du kan få lite tabletter och du kan få lite penicillin som du kan botas. Nej, botemedlet har du själv. Botemedlet att du sitter med dig själv. Oavsett vad du har gjort. Jag säger det. Oavsett vad du har gjort. Och vad du har gått igenom. Och vad du har tänkt. Och vad du har funderat på. Och vad du har utfört för dåliga handlingar. Jag säger oavsett. När du väl bestämmer dig. Att följa Allah subhanahu wa ta'ala. Och följa hans sändebud sallallahu alaihi wasallam. Och följa budskapet. Så som Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss. Att vi ska följa och lyda. Och göra så som Allah vill. Kommer jag att kunna göra det och förklara tauba till Allah subhanahu wa ta'ala. Och så säga till Allah subhanahu wa ta'ala. Nu, från och med idag vill jag göra tauba. Och jag gör det enbart för Allah subhanahu wa ta'ala. För din skull. Alltså med ikhlas. När jag gör detta. Wallahi, oavsett hur mycket musik jag har lyssnat på. Oavsett hur mycket haram jag har gjort. Jag ska inte gå igenom något haram överhuvudtaget. Oavsett hur mycket haram jag har gjort i hela mitt liv. Allah subhanahu wa ta'ala kommer att vara lycklig. Att du vänder dig tillbaka. Att du vänder dig tillbaka. Mer lycklig, utan att jag behöver säga hadisen. Mer lycklig än en man med sin kamel ute i öknen som tappar bort sin kamel. Vad säger mannen när han hittade sin kamel? O Allah, du är min herre. Och jag, du är min tjänare och jag är din herre. Känner ni igen hadisen? Ingen? Allahu Akbar. Okej. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: "Lallahu ashaddu farhatan li tawbati 'abdihi min ahadikum." Alltså en av er, tar det nu, klockan är väldigt, oj, jag får lite mer tid då. Det får jag, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala är gladare än en av er som är ute i öknen, med sin kamel. Det är enligt Sahih Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala är gladare då en av er vänder sig tillbaka till honom, till Allah subhanahu wa ta'ala, än en man som är ute i öknen med sin kamel, lastad med sin last och sitt vatten. Okej? Han sätter sig utan att binda fast kamelen. Det är förklaringen av hadisen, inte exakt ordagrant. Det är innebörden av hadisen. Han somnar till och sen när han vaknar så är hans kamel borta. Den har ridit iväg. Okej? När han förstår att han kommer att gå under, han kommer att dö, så vänder han sig till ett ställe, sätter sig och väntar på döden. Och så helt plötsligt när han öppnar sina ögon, vad ser han överför sitt huvud? Sin egen kamel med all sin last. Av den glädjen som den här människan känner att jag kommer leva igen, vad sa han? Han vill tacka Allah. Vad sa han? O Allah, du är min tjänare och jag är din herre. Vad säger profeten Muhammad s.a.w? Akhta'a min shiddat al-farah. Han sa det i felaktig ordning på grund av glädjen som han fann sig i. Och vad sa jag? Allah är gladare än en sån man då en av oss vänder sig tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala. Spelar ingen roll vilka synder man har begått, så kan Allah subhanahu wa ta'ala ge en förlåtelse och acceptera. قُلْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ ظَلَمُوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين ظلموا أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. O ni som har behandlat er själva orättvist, ge inte upp för Allahs barmhärtighet. Ge inte upp. Allahs barmhärtighet är väldigt brett. Så att fly från prövningar, det är att vända sig till Allah subhanahu wa ta'ala och göra tauba till Allah subhanahu wa ta'ala och söka skydd hos Allah subhanahu wa ta'ala och ständigt göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala, att hålla fast vid Allahs bok. Allahs bok
och profetens sunna sallallahu alaihi wasallam. Jag kommer aldrig att räddas. Jag kommer aldrig att bli bra människa. Jag kommer aldrig att göra någonting som är gott som Allah accepterar om inte jag vänder mig till Allah subhanahu wa ta'ala, alltså Allahs bok, Allah subhanahu wa ta'ala, vilket är hans bok, och till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vilket är hans sunna. قل بلا وربك لا تؤمنون حتى تحكموه فيما شجر بينكم ثم لا يكون في انفسكم حرجا مما قضيت وتسلموا تسليما. Så vid Allah, säger Allah subhanahu wa ta'ala, ni är inte troende tills ni sätter vem? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam som vad? Som domare. Bland vad? Bland era tvister. Bland era tvister. Man är inte troende om man inte följer och accepterar profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams dom. Så att Allahs bok och profetens sunna, det är den enda räddningen. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger i en annan hadis: taraktu fikum shay'ain lan tadillu ba'di abada ma in tamassaktum bihima. Jag har lämnat två ting bland er som ni aldrig kommer att gå vilse. Ni kommer aldrig att gå vilse, med andra ord också. Ni kommer aldrig att följa prövningar, med andra ord. Ni kommer aldrig att göra felaktighet. Vad är de här två ting? Allahs bok och min sunna, profetens sunna sallallahu alaihi wasallam. Så när du hör att profeten sallallahu alaihi wasallam, enligt den mest autentiska boken, vilken är efter Koranen, vilken är Al-Bukhari, personen som aldrig accepterade en hadis där två män som berättar hadisen hade aldrig suttit med varandra, hade aldrig suttit, kolla vilken regel han hade. Hadisen där två män aldrig hade sett varandra och suttit med varandra, hadisen kastade han tillbaka. Vad säger han i Al-Bukhari? Musiken är haram. Säg inte att musiken är halal då. Musiken är haram oavsett det. Acceptera det och gå vidare. Annars så är man i tveksam tro. Jag ska inte säga att man inte är troende. Och när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger man är inte troende, la yu'min, det betyder att man inte är fullkomlig troende. Det betyder inte att man är kafir. Man är inte fullkomlig troende. Så att Allahs bok och profetens sunna sallallahu alaihi wasallam. Tredje punkten, att gå tillbaka till ulama, till islamkunniga. Det är inte så att jag ska bara följa vad min mamma har sagt och gjort eller vad min pappa har gjort. Subhanallah, våra föräldrar, må Allah subhanahu wa ta'ala bevara dem, de är gamla. Nu snackar jag om mina egna föräldrar. Era föräldrar är säkert yngre än vad mina är. Jag snackar om 70 år för min mamma. Så att hon är van med vissa saker som hon har gjort, och det har varit krig i våra länder. Så hon har gjort enligt en standard så som hennes mamma hade gjort. Så hon har bara lärt sig från en person till en annan, utan lärda, utan böcker. Hon har gjort på en viss sätt. Jag ska inte nu här säga helt plötsligt, jag ska följa vad min mamma har gjort hela sitt liv. Okej, vad gör hon? Vi tar ett exempel. Vi tar ett exempel, och det har inte med fitna att göra, men bara för att ta ett exempel. Min mamma till exempel, när hon ska be, vad säger hon högt? För det är inte baktal, för att jag har gett exempel. Hon säger högt, hon säger på arabiska så högt: jag kommer att be zuhurbönen, vilket är 4 rak'at. Det och det datumet. Hon säger allt detta. Mamma, det finns ingenting detta från Koranen eller från sunna eller från ulama. Så har jag alltid gjort. Ska du lära mig? Mamma, jag bara försöker visa dig vad som är rätt. Så går det 3 dagar, hon säger inte det. 4:e dagen så säger hon det igen. Så att det är en vana. Så jag ska inte sätta mig och säga khalas. Jag ska göra så som hon har gjort. Gör min mamma det så är det rätt. Nej, jag måste gå tillbaka till källa. Till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Till ulama. Se vad är det de har sagt om de olika sakerna. För att inte kunna hamna i prövningar. För att kunna göra det också. Det gäller att hålla fast vid islams fana. Egentligen en punkt som har gått in i en annan punkt. För att kunna göra det och inte hamna i prövningar. Så måste jag själv påbjuda till det goda. Och förbjuda det onda. Al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Bilal, har det verkligen med att inte hamna i prövningar? Absolut, och det är det viktigaste. Om jag är den personen som säger till fulan, gör inte detta, och säger till ilan, gör detta, vad betyder det? Att jag håller mig själv uppdaterad vad som är rätt och vad som är fel, samtidigt som jag kallar till Allah subhanahu wa ta'ala och hans religion, samtidigt som det blir ett resultat att jag följer det, för att jag så kallad
kan islam och följer islam. Och jag vill inte hamna under koranversen. Ja ayyuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Och troende, varför säger ni annat än vad ni gör? Jag vill inte hamna under den hadisen där profeten Muhammad s.a.w. säger, de första människorna som elden kommer att tändas eller sättas igång med är de personerna som har beordrat människorna att göra saker och ting, men de har gjort annat. Till exempel, jag säger till er, be sunna böner. Eller låt bli musik. Musik är haram. Sen går jag hem och lyssnar på musik. Till exempel. Så vad kommer hända med mig på domedagen? Elden kommer att startas igång med mig. Till att börja med. Så att när jag påbjuder till det goda och förbjuder det onda, då kommer jag på automatiken med Allahs vilja att påminna mig själv och försöka hålla mig uppdaterad och följa det som Allah subhanahu wa ta'ala vill. För att Allah subhanahu wa ta'ala säger, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَى إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Vem är bättre än den som utför goda handlingar och tillkallar till det goda och säger, jag är en av de troende? Allah subhanahu wa ta'ala ställer en fråga. Och när Allah ställer en sådan fråga, det kallas på arabiska en nekande fråga. En fråga som nekar bort allt annat utom själva frågan. Är ni med? Vad nekande fråga? En fråga som nekar bort allt utom det som frågas om. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا. På svenska blir det, ingen är bättre än den som kallar. Så att det säger sig självt, mina dyrbara syskon. Nionde punkten, al-ibada wa ta'a wa al-amal salih, alltså att lyda Allah subhanahu wa ta'ala, att hela tiden lyda Allah subhanahu wa ta'ala och dyrkan till Allah subhanahu wa ta'ala och goda handlingar. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, al-ibadatu fil harj kahijratun ilay. Al-harj, det är al-qatil, när det händer och äger rum massor med dödandet av människor, muslimer eller icke-muslimer. Det händer, låt säga att det är en världskrig till exempel. Den som följer ibada under den tiden då många människor dör, vad säger profeten Muhammad s.a.w.? Dyrkan under dödandet av människor är som en hijra för mig. Så att ibada, det är någonting som vi bör tänka på att ständigt hålla oss kopplade till Allah subhanahu wa ta'ala. Det tionde punkten blir att uppfostra sig själv. Vårt väsen, vår nefs så att säga, som det kallas, vårt inre, det är precis som ett litet barn eller en liten deg eller en vad är det barn brukar leka med, sån här lera, annat än lera som de leker med hemma, kallas inte lera men majun kallas det på arabiska. Ja, är det lera, kallas det lera? Okej, okay, lera. Okej, okay. Jo, okej, okay, vi säger lera. Khalas. Väsen är som lera. Man kan forma den till den form man vill. Är sant? Och vårt nafs, hela tiden den vill avvika. Den vill avvika. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen surat Yusuf? Om kvinnan som försökte förföra Yusuf. Sexuellt omgänge och han nekade. Vad sa Allah subhanahu wa ta'ala? Inna nafsa la ammaratun bisu. Inna nafsa. Väsen eller ens inre beordrar en till att begå felaktigheter. Så vad är det jag ska göra? Uppfostra mig själv hela tiden. En av tabi'in, det är den generationen efter sahaba. Han säger, jag uppfostrade mitt väsen under 20 år. Under 20 års tid höll han på att uppfostra sin väsen. För att den ska göra så som han vill. Och under 20 års tid njöt jag av dyrkandet av Allah subhanahu wa ta'ala. Det var tionde punkten. Elfte punkten, vilket är den största punkten, det är att handla i enighet vad man säger att man är. Säger jag att jag är muslim, då bör islam speglas från mig. För att den gången jag befinner mig i en matsal, i en skola, och säger till människorna, jag är muslim, jag är troende, jag är praktiserande. Och sen de vet om det mesta om islam. Det mesta om vad muslimer ska göra. Och så helt plötsligt går jag utanför och röker. Eller kramar tjejer eller begår felaktigheter. Så kommer de på automatiken att säga, vad är det för islam han påstår. Akhi, de vet ingenting om islam. De vet om kuffar, wallahi, de kan ingenting. Jag säger, akhi, wallahi, de vet mer om islam än vad du vet om islam.
De vet mer om islam än vad du vet om islam. Att de inte är troende, de praktiserar inte det. Jag var i sjukhuset hos min bror igår. Och han ligger fortfarande där i Lund. Subhanallah. Vid sidan om honom ligger en gammal man som heter Bengt. Jag var på väg och hade en föreläsning om föräldrarnas rättigheter. Och så sa han till mig, eller jag sa att jag skulle hämta min bror. Han skulle hälsa på sina barn i Malmö. Sen ska jag ta med honom igen hem. Han fick permission i 4-5 timmar. Så sa mannen, vad är det du ska? Så jag ska föreläsa om islam. Så började han snacka saker och ting om islam. Som jag aldrig hade trott att en gammal gubbe på minst 65 år kan så mycket om islam. De kan mer om islam. De läser om islam. De behöver inte bli muslimer. Så den gången jag lurar mig själv säger, achi, de är inte muslimer. De kan ingenting om islam. Jag säger, achi, de kan mer om islam än vad vi kan om islam. Men problemet är att vi lurar oss själva. Varför? För att vår nefs vill föra oss. Den allra största prövningen som killarna kan hamna i, det är nisa, det är kvinnorna. Och det är det jag avslutar med inshallah i 2 minuter om ni kan tillåta mig. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, i Ali Imran, kapitel 3, vers 14. Zuyina linnasi hubbu shahawat. Allah subhanahu wa ta'ala har dekorerat för människorna älskandet av luster. Vad börjar Allah subhanahu wa ta'ala med? Minan nisa. Kolla, Allah subhanahu wa ta'ala börjar med kvinnan. Vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ma taraktu min fitnatun ba'di hiya ashaddu 'ala rijali min an-nisa. Förlåt alla systrar som sitter här och alla som lyssnar, men det jag säger från Koranen och säger från profetens sunna. Jag menar inte klandra någon tjej för sig själv, men jag säger att det allra största prövningar som en människa, en man kan hamna i, det är en kvinna. En enda kvinna kan påverka ett helt samhälle till att gå under, tro mig eller inte. Därför säger Allah subhanahu wa ta'ala, ja, du skrattar, men det är sanningen. Wallahi, det är sanningen. Det är sanningen, för att kvinnan i sig själv, som man brukar säga på poeten, al-ummu madrasatun iza a'dattaha a'datta sha'ban tayyib al-aghraq. Alltså en mamma är en skola. Är hon väl utformad, så kommer du att ha redo ett helt folkgrupp. Och jag har beviset. De som inte är muslimer, de vet om exakt vad de ska slå muslimerna med, och det är kvinnan. Star Academy, vem är det som har startat den? En yahudi som finns och bor fortfarande i Tel Aviv. Det är han som har implementerat Star Academy för att vilseleda våra systrar. Och han var i intervju för 3 dagar sedan. Och han säger detta tydligt och klart. Och den finns textat på arabiska för ni som vill läsa den och kan läsa arabiska. Han säger det helt öppet. Detta är det bästa medlet för att gå in och attackera den muslimska kvinnan. Så sa han som intervjuade honom, varför just den muslimska kvinnan? Vad sa han? Vad tror ni att han har sagt? Han är inte muslim. Han sa, om vi har kontroll över den muslimska kvinnan, så går resten av nationen neråt. Han säger detta. Så att det är därför Allah subhanahu wa ta'ala varnar oss. Han säger, zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banin wal qanati wal munqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawamati wal an'ami wal hars dhalika mata'u al hayat ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Allah har dekorerat för människorna kärleken eller luster för kvinnor, barn, och dekorerade hem och bonade hem av guld, silver, boskap eller ridskap, boskap och ridskap, walharth, alltså att kunna äga och kunna plantera väldigt mycket. Men vad säger Allah subhanahu wa ta'ala till slut? Zalika mata'u al-hayat ad-dunya. Detta är bara en njutning som ni har i detta liv. I nästa liv, vi har inte den njutningen med oss. Wallahi, livet efter detta, det eviga livet i paradiset, kan aldrig motsvara en natt eller 2 nätter eller en vecka eller en månad eller ett år att kunna leva i haram. Eller ett år, eller till och med hela sitt liv som är 65-70 år. Det är inte värt. För att 70 år delat med oändligheter, det blir ju ingenting. Det har inget värde överhuvudtaget. Så att prövningar vad gäller kvinnan, om kvinnan blir rättfärdig, tro mig eller inte, så kommer resten av människorna vara rättfärdiga.
Och det är lätt. Vi män är lätt lurade, jag säger det. Vi män är väldigt lätt lurade. Och man kan agera på fitna på olika sätt. Man kan agera på fitna på olika sätt. Låt oss säga att vi gör ett experiment och låter en... jag är klar, inshallah, så att inte blir uttröttade. Vi gör ett experiment och låter en brud, en tjej, som är lättklädd, gå förbi olika män. Det kommer finnas olika typ av människor, olika typ av män. Det är den typ av människor som kanske han kastar sig själv på henne. Eller vänder sig direkt till henne. Och vad är det för typ? Det är en som nästan inte har någon religion överhuvudtaget. Inte har någon skydd inom sig. Han har hamnat i felaktighet med detsamma. Det kan finnas en annan som kanske har lite iman. Han väntar lite och han backar. Medan en tredje absolut vill inte. Och det var hände med profeten Yusuf a.s. Vad hände? Vad sa han? Ma'azallah. Ma'azallah, jag söker skydd hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det är hon som överger sig själv. Han säger jag söker skydd. Men vad sa han? För att vi ska bevisa att människan är svag. Vad gjorde han? Han gjorde dua till Allah subhanahu wa ta'ala. Vad sa han? När kvinnan hämtade, känner ni till historia? Ni känner till historien. Kvinnan i huset, hon ministerns fru. När hon hörde att alla snackar skit om henne, på klaven svenska, snackar skit om henne. Okej, vad gjorde hon? Hon samlade in kvinnorna i byn. Okej? Och bjöd dem på en fest. Och lät dem sitta i ring, så att säga. Och gav dem massor med frukt framför sig. Och var och en fick en kniv. Vad hände? Så sa hon till Yusuf, helt plötsligt, gå ut till dem. När alla de här kvinnorna såg Yusuf, vad gjorde de? De skar sina händer. فلما رأينه قطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله. När kvinnorna såg Yusuf, de sa حاشا لله. Aldrig ärad vara Allah. Det här är ingen människa. Det här är ingen människa, det här är en ängel. Vad sa kvinnan? Ja, det är honom. Exakt så, det är inte mig själv, det är koranversen. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه. Det är honom som ni snackar skit om mig om. Om inte han gör som jag vill, vad sa hon? Kommer jag att slänga in honom i fängelset. Vad sa han nu med detsamma? Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. O Allah, det är bättre för mig att jag hamnar i ett fängelse än att jag ska göra så som de vill. Och vad sa han? Wa illa tasrif anni kaydahun. O Allah, om du bara låter deras kejd, man kan kalla för avundsjukhet. Om du låter bara deras avundsjukhet vara borta från mig, annars kommer jag hamna i felaktighet. Så vad är det vi ska göra, killar? Att göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala, att han ska hålla oss borta. Att han ska hålla oss borta hela tiden för att inte hamna i frestelse. Sammanfattningsvis, mina dyrbara syskon, att inte hamna i frestelse. Har du pengar så är det dina, det är frestelse. Och det är prövning från Allah subhanahu wa ta'ala. Se till att använda de pengarna på rätt sätt. Barn, likadant. Ägodelar, likadant. Vill du skyddas från frestelse, stärk dig själv genom aqida, genom islam, genom tawhid, genom la ilaha illallah, genom att underkasta dig Allahs vilja, genom att aldrig sätta någonting i frågetecken. Åh Allah, varför detta? Åh Allah, varför detta? Säg aldrig varför. Allah subhanahu wa ta'ala berömmer de troende i slutet av kapitel 2 med آمن الرسول نشان ساكتل آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. الله برمى دم تروند الله برمى دم تروند ينم أتم سايا في هر الله سؤود وبروفيتن سؤود في ليدر في ستر براكتيك سؤات ويل من خدس فن برمى من سيسكون. Så gäller det att stärka sig själv med iman, stärka mig själv med aqida, stärka sig själv med kunskapen om att jag kommer möta Allah. Framför mig en dag kommer jag möta Allah subhanahu wa ta'ala. Vad ska jag säga till Allah? Vad ska jag säga till Allah den dag jag inte kan neka mina synder? Den dag jag inte kan säga annat? Den dag jag inte kan hitta på någonting? Mina dyrbara syskon, om jag har sagt någonting som är bra, så är det enbart från Allah subhanahu wa ta'ala. Har jag sagt någonting som är rätt, så är det enbart från Allah. Någonting som är dåligt, så är det enbart från mig själv och från djävulen som försöker vilseleda mig. Med detta säger jag subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa natubu ilayk.